127 ifrån Vedevåg, Sigvard Einarsson som är kvickast idag. Magnusson, Rövikille, och 425 Salvia Leppinen, Kopparberg. Och här har vi 426 med Amadeus Nilsson. Hilda Lindén, Vedevåg. Samira Leppinen, tvåa i tjejklassen. Och så har vi andra killen, tror jag. 442, Gabriel Örtstam, Fällingsbro. Det är Fällingsbro. 450 är då Josefin Johansson ifrån Röding. 449 Louis Eriksson, en av de flygsta. Den här sprids jag av, och det är Maria Nilsson. Bro, Oliver Blom som vinner i P9 idag. Bra! Bra jobbat! Och sen tvåan har vi 380. En efteranmäld som jag tyvärr inte har med på min lista. Sen blir det lite spurtstrid här om tredjeplatsen. 476 ser ut att hända, och det är Anton Egeryd från Vedevåg. Och sedan Linus Thornberg från Kungsängen. Vi följer upp med 470, Pontus Höjer, Frövi. Nu ger vi dem en riktig applåd när de går i mål här. De har jobbat hårt där. Här är det tre man på upploppet samtidigt. Olle Olofsson, Jimmy Pettersson, Hampus Järpe och Ebbe Lindén som har kämpat tappert. Pojkar och flickor, 11 år, som sagt, en halv kilometer. Och varmning och förtroende för oss. Vi kan bara ta det här. Nu har vi det här. Jag har fått
341, Erik Berzelius, IFK, eller IF Spartacus från Örebro ska det vara. Som tar hem seger. 348 är tvåa och det är Oskar Eriksson, Fjugesta. Tredje platsen blir hårt om, men Carl William Einarsson, Vedevåg, kniper den. Och sen hade vi första tjej som jag tyvärr missade startnumret på. 362. Det var Emma Vilma Thorberg från Kungsängen som var snabbast där. Och så var det Oskar Hultman. Oskar Hultman ifrån Frövi. Tung sprunget idag. Nu har vi lite spurtstrid här får vi se. 363. Det var en tjej, Ella Pettersson, tror jag hade andra platsen i damklassen. Och här har vi tredje tjej på ingång. 364, Maja Sjöberg. Vedål. Kalla ben och kalla vantar. Efterväg, nästa klass. Ska vi köra gemensamt sen. Sen har vi Oskar Persson, Frövi. Och sedan är det Lukas Eriksson, fällingsprovare. Och så har vi från Östra Alby, Gustav Tell. Då var det här och sprungit tidigare också. Det låter som en rätt spelare. Vi hoppas att det blir så. Där har vi starten igång. Det är så att det kommer att vara lite pinsigt i den här utgången. Det är lite mer försvunna. Löparen som kommer in mot spurten här. 3.07. Och då är det i P15. Orik Randogir, Hällefors löparklubb. Han har inte riktigt rätt på bröstet där. Och det är 1.84 och det är vinnaren i P13. David Berzelius, IF Spartacus Örebro. Som tar hem den klassen. 16.26. Lite spurtstrid där. 306 och 219. 306 är ju då Kent Fröberg, Örebro innebandyklubb. Och sen hade vi första tjej. Då har vi några kvar här. 185. Det är Emil Pettersson, Vedevåg. Och det är 320 som är vinnaren i flickor 15. Elinor Andersson.